är det som händer? Du har precis blivit född. Vad var jag innan dess? Inuti ett ägg. Och före ägget, vad var jag då? Inuti en fågel. Och före fågeln? Kom och se. Världen är full av nyfödda. Kan någon berätta för mig vem jag är? Finns det en pappa och en mamma? Bra, nu är jag född. Vad ska jag göra nu? Och det är magiskt. Jag skulle vilja veta var jag kommer ifrån och vem jag är. Utforska världen så kommer du att upptäcka vem du är. Vilken tid det tar. När det är min tur vill jag ha en större fisk. Kan jag äta den där? Det är en hoppkräfta. Och det är han som kan äta dig. Ut nu. Det är du som har vuxit. Woho! Så, är du redo att upptäcka världen? Iväg nu! Ursäkta mig, jag har bråttom. Jag vill se världen.